Hello. Annelie. Hello. Kan ni prata då? Skål, titta. Skål. Cheers, mate. Ska vi Jäger? Titta. Kör in den i munnen. Japp. Skölj med power. Okej. Då får du riktiga powerkrafter. Kan ni göra det då? She's a power god. Finns det några kvar eller? Den är slut nu. Malin, take it all. Tuktidal. Så. Robban. And you have a power. Yeah. We got a really power. Yeah.